uppgift 3 och 7. Du singlar slant 2 gånger. Sannolikheten att den krona är lika med sannolikheten att den klave som är 0,5. Okej. Hur stor är sannolikheten att du får krona båda gångerna? Så har du 2 gånger krona, klave. De är likadana. Krona igen, klave. Krona igen, klave. Nej. Det gör jag. Klave. Och då sannolikheten att vi får 2 kronor. Så får vi, här är 0,5 där, 0,5 där också. Så den här vi pratar om. Så 0,5 multiplicerar med 0,5 är 0,25 eller 25% eller en fjärdedel om ni vill. B. Krona en gång och klave en gång. Så har vi B där. Sannolikheten att krona först och sen klave. Eller sannolikheten att det klave och sen krona. Eller betyder plus. Så vi måste addera dem. Var ligger dem? Då har vi krona först och sen klave. Den här. Och det här är också 0,5. Exakt lika. Så har vi 0,5. Multiplicerar med 0,5. Och klave sen krona. Den här. Och det är också 0,5. 0,5. Adderar med, multiplicerar med 0,5. Då har vi 0,25. Adderar med 0,25. Det är 0,5. Eller 50%. Eller en halv om ni vill skriva på det sättet också.